Hej! Wow! Hej! Wow, du är här! Kom fram! Ställ dig någonstans mellan L och O. Nej, lite längre fram. D-O. Förlåt, jag är lite dyslektisk. Bra. D-O. D-O. Det här blir jättebra. Hej! Vem har vi här? Mikaela. Hej Mikaela, välkommen. Hej, tack. Vad tycker fröken sjunga? Alltså, jag har valt Lisa Nilsson, Himlen runt hörnet. Så många människor omkring mig, utan varken meningen i mål. Alltid någon som blir över. Säg mig, varför blir det alltid så? Någon där uppe måste ha sett mig och tänkte att nu så är väl ändå hennes tur. Min tur att träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dagar för alltid är över. För jag har himlen runt hörnet. En egen ängel i en säng. Som om himlens alla små stjärnor sjöng för mig. Och de sjöng för mig. En underbarnets träng. Du är himlen runt hörnet för mig. Oj, det ramlar på lite. Det blir många stämmer här. Och Christer fick feeling på slutet. Ja, men det är bra. Du bara digga på det. Så man, jag försöker! Du där var skitbra. Jag vill bara säga tack och stor kärlek för att du kom. Tack så men snälla. Jag säger nej. Okej, jag får. Jag kommer rösta nej, gulliga du. Tack. Vilken supermamma. Wow. Jag säger nej. Fan, ingen fara. Jag vet vad jag röstar ja, men det räcker ju. Nej, det räcker inte. För att du är jättemycket mysig. Jag gillar det jättemycket. Hej. Hej då. Ja.